missuppfattat det här med dubbelkajak. Ska vi köra just där, över dit och sen lite upp på sjön tills vi känner att nu är det dags att återvända? Ja, jag ska bara dra den här kanten här så jag tror det blir fint med filmen. Thank you.
thank you for watching. If you like this video, please like and subscribe in order to help others find the information on this channel. Stay safe out there and happy paddles!